Hej Anna. Det här är Jonas. Ja, det har jag haft det väldigt bra i morse. Jag var och kollade på en teater. Jag har tagit bilden som de kommer på kulturskolan för mig. Jag var modell i såg. Och det var väldigt roligt att man kan se när någon spelar teater och göra lite andra saker under hela dagen också. Och det var på morgon. Och sen när jag gick tillbaka till Pinshuvudan så tog jag en kopp te. Och så gjorde jag mina uppgifter just då. Och jag gör mina saker också. Och sen går jag hem och sen har jag ätit. Och sen när jag kom hit och så gör jag lite småsaker, kan man säga. Och sen just nu så innan så har jag sett en Julius med Polk-film, den nya. Och den är väldigt bra. Jag har sett den 2 gånger nu. Och nu ser jag på Mordo. Och Mordo är lite med 3-1, så ni vet om det. Hoppas om ni mår bra här ikväll. Annars så ses vi framöver. Tack för mig.